Ursäkta, men är det ni som är Matilda Fin Djurberg? Ja, visst är det det. Men för guds skull, säg du. Fin heter jag kanske, men fin i kanten är jag inte. Kom in med sig, vad vill hon? Jag vill prata med dig lite om ditt liv och leverne. Vad sa hon? Prata med mig om mitt liv? Ja, det låter det. Berätta, var kommer du ifrån? Ja du, jag har bott här i Tierholm hela mitt liv. Jag kommer ju från Acklinga, men långt där borta finns det inte så mycket att livnära sig på. Därför hamnar jag här i stan. Och här i stan har du en del att leva på? Jo tack, jag får livet att gå runt. Tillsammans med min Peter så skaffar vi oss det vi behöver. En har ju inte längre några barn att försörja. Och mat till katterna, det hittar vi i ån. Schas, schas. Aj, det gick vas till. Attans katta. Ni har ingen familj, du och Petrus? Nej, tok heller. Vi är alldeles för gamla. Men vi har ju en stor familj här med alla katterna. Någon måste ju ta hand om de stackars djuren som går lösa på gatorna. Men visst är det så att ni har haft barn? Jo då. Med Isak. Isak Djurberg. Vi träffades på fattighuset i Acklinga. Blind var han Isak och dog på fattighuset gjorde han också. Vi gifte oss och fick en son, Karl Johan. Var finns Karl Johan idag? Pojken var bara 3 år när han dog. Aj, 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 jag tror att det var det som tog kål på Isak. Han levde inte länge efter det. Och så har jag ju 2 oäktingar också. 2 gossar. Och deras fäder, de bara smet och vill inte veta av oss. Tvi för dem. Ensam lämnades jag med oäktingar, men jag tyckte mycket om dem för det. Men bara en i livet. Finns han här i Tidaholm? Han har rest till Amerika. Jag får fina brev som fru Lundin läser för mig. Ja, det är familjen Lundin här i Furulund som vi hyr rum av. Men hur var det i din ungdom? Jag hörde att Matilda till och med blev utslängd från sitt barndomshem när hon blev gravid. Stämmer det? Ja, far körde mig på dörren och menade att jag hade gjort mig olycklig. Men vad var det för olyckligt med det? Gossen var fin och hel och jag bestämde mig för att ta hand om honom på egen hand. Vad gör du för att få ihop till ditt levebröd? Jag tvättar hos folk och städar och hjälper till lite här och där vad jag kan. Och så passar jag ju herrgårdsbarn ibland. Och Petrus, han hugger ved och är ute och spelar på sitt positiv. Det är så grant. Ja, om vi inte hade bott här på andra våning så hade han kunnat spela för mig på kvällarna. Men det är för tungt att bära upp så den får stå ner i farstun. Hur träffades du och Petrus? Jo du, det ska hon veta. Han kom hit till Svedala ända från Italien för att söka jobb. Stilig och grann var han med sitt svarta hår och sitt fina skägg. Ja, det är faktiskt många av mina kumpaner som är riktigt svartsjuka. Att jag skulle fånga denne granne pojke. Och de som är elaka kallar honom lammkött. Han är ju 10 år yngre än mig, gubevars. Så det är därför som du kallas för Petrus Matilda? Jajamän. Det har sagts att du var med om den fruktansvärda branden som ägde rum för snart 40 år sedan. Jobbade du på vulkan då? Jo, på den tiden var en ung och rask så jag hade jobb i askpåfyllningen. Jag var bara 27 år men var ändå en av de äldsta i salen. Jag har minnesförluster från den där dagen jag hann ut. Jag hade änglarna med mig. Men flera av mina vänner blev kvar i lågorna. Hade det inte varit för alla minnesstunder och manifestationer efter den där hemska dagen så tror jag att min hjärna och mitt hjärta hade suddat ut det. Det bästa vore om det försvann upp med vind, upp med röken, alla de fruktansvärda ögonblicken som utspelar sig. Oj, ja. Jag är verkligen ledsen att jag behövde påminna dig om detta. Jag ser på dig att det är smärtsamt. Ja men kära tös, det är inte ditt fel. Men nu måste jag nog göra i ordning kålsoppan innan Petrus kommer hem. Jag har blivit vid några kålhuvuden från fru von Essen som jag städade hos i eftermiddags. Jag är så glad att jag fick prata med dig. Hälsa din kära Petrus och ta hand om alla katterna nu. Ha en fin dag. Tack, tack.